Då står jag här med Jan Holm från Fisher-Price. Hur ser det ut här på montern? Det är mycket rörelse, mycket barn och föräldrar här. Ja, milt kaos skulle du kunna säga, men det är jättekul. Det är jätteroligt. Har ni några nyheter inför hösten här? Ja, vi har en hel del nyheter inför hösten. Ja, vad ska man säga? Det är väl egentligen... Vi har mycket nyheter, men de stora nyheterna dyker upp egentligen inför nästa år, 2009. Då kommer det dyka upp en hel del nya varianter på beprövade succéer, så att säga. Mm. Fisher-Price är ett jättevälkänt varumärke. Vad är det största kategori? Och största kategori, det är ju vanligt barnlek. Brilliant Basic, Laugh and Learn, leksaker. Men vi har ett starkt växande segment med BBG-produkter som har funnits i... Worldwide Amerika i huvudsak då, i 20-tals år, som vi har då tagit i Sverige de senaste 4-5 åren, som växer starkt. Hur ser ni på den nordiska marknaden? Växer ni? Nordiska marknaden växer beroende på att vi har mycket barnafödande i Skandinavien. Mm. Och Fisher-Price växer. Mm. Det gör. Får ni fler produkter i år? Vi har mindre produkter nästa år. Okay. I år har vi har obegränsat lika mycket i år som förra året, men nästa år kommer vi minska vårt sortiment något då, och fokusera något mer. Okay. Är det några speciella produktgrupper som ni kommer fokusera på? Baby Gear, självklart är det ett snabbt växande segment. Baby Gear är då våra gungor, våra babysittar, stolar, bouncers. Självklart så är det vårt lokomotiv, så att säga, är ju våra leksaker. Brilliant Basics, sagt, Little People, Laugh and Learn. Hur ser ni på marknaden? Är de här lite mer exklusiva babysitterna, säljer de mer än de billiga? Ja, jag tycker inte man ska dela upp det billigt eller dyrt, utan det är funktioner. Vi säljer på bra funktioner. Om det är ett bra pris på den dessutom, så är det ju självklart att sälja den väldigt bra. Men funktionen är den viktigaste. Vad kan vi göra med produkten? Finns det flera användningsområden? En potta exempelvis, går den använda enbart som potta? Eller går pottan använda även som en stol, en pall? Eller går pottan använda dessutom som en insats på toalettsits? Som en toalettsits? Sånt är mycket mer värde. Hur stor del av försäljningen sker nu inför julen? På leken... man säger ju leksaker säljer 70% till jul. Men när det gäller baby är det väl inte riktigt så. Men vi har en markant ökning till jul självklart. Framförallt på lite större produkter, typ Fisher-Price, bondgårdar och så vidare. Garage. Mm. Vad kan vi vänta oss inför nästa år? Förvänta oss... samma höga kvalitet. Nytt innovativt när det gäller baby gear. Vidareutveckling av Laugh and Learn-konceptet. Det vill säga att man ska... lära sig samtidigt som man kan leka med produkten, så att säga. Jättesnällt, tack ska du ha. Varsågod. Jaha, Janne, vad har vi här för någonting? Det här är Aquarium Cradle Swing heter den. Vi har även en produkt som heter Rainforest Cradle Swing. Av en mamma och flera mammor kallade även kolikgungan. Med tanke på att hennes dotter hade kolik. Mm. När... ja, vid 3 månaders ålder och köpte den här och vart barnet var lugnt. Så hon fick den här stunden för sig själv så kunde liksom avvisa att barnet var lugnt. Hur funkar den här då? Den fungerar på det sättet att man har ja, som en gunga, enkel beskrivning. Så den gungar, vi får se om vi får igång den här. Helst ska det ju då vara så att en ja, där ser vi att den sätter igång nu då. Så den gungar fram och tillbaka, det är då lugn, rogivande då. Vi kan även då välja att gunga på det sättet.
Den är ställbar i rygg så att du kan få en lite mer liggande läge dessutom. Vad funktioner som gör så att där har ljus och rörelse. Du har rörelse eller bara ljus och då lyser en lampa här. Mm. Är den här populära? Den är rätt populär för att vara en sån stor produkt som det är. Den är ganska skrymmande. Mm. Men den går ganska enkelt att få ihop så att man kan få undan den i köket eller vardagsrummet.